Hej, jag heter Hans Mark och är plastikkirurg på Akademikliniken. Jag har varit här sedan slutet på 90-talet, 98 tror jag började självständigt. Innan dess så var jag under upplärning här sedan 93. Jag gillar att arbeta på Akademikliniken därför att jag tycker att alla operationer har sin tjusning. All form av plastikkirurgi som ger tillfredsställelse till de patienter som opererar är roliga att göra. När jag inte arbetar, jag är ju västkustbo och gillar saltvatten och uppväxt vid havet. Så att jag stora delar av året ägnar mig åt att segla och vara på havet. Jag har hållit på att kappsegla hela mitt liv och gör det fortfarande.